Vi tänkte så här att vi skulle vilja forma oss in i någonting som vi skulle kunna för en rekviem eller kanske en åminnelsestund. Mina personliga minnen från en del valturnéer, det sträcker sig framförallt till en liten några minuter i Uppsala bakom en estrad där valmöte förbereddes. Då jag liksom ville känna Olof Palme på pulsen om hans musikaliska intentioner. Jag försökte hänga med honom när han vandrade bakom och koncentrerade sig. Jag tänkte först att han ville prova sina skor för att kunna göra den där fenomenala steppdansen som ni vet alla som var så personligt med Olof. På något sätt så kom jag i alla fall underfund med att hans intentioner de sträckte sig till och med till de domäner där vi brukar spela jazzmusiken och framförallt Benny Goodman. Och därför tycker vi idag att den här åminnesmusiken inte behöver vara så dramatisk och stor i klangerna och kanske inte så kallad seriös, utan vi koncentrerar oss då kring det som man i vanliga fall spelar inom jazzmusiken. Upprinnelsen är alltså Benny Goodmans intentioner och det frändskap som den musiken fanns hos Olof Palmes hjärta. Vi vill alltså spela för er Memories of You. Thank you.
Tack så mycket, members of you. Ja, mina vänner, för vi tre, vi tillhör de som en gång i tiden spelade på klassiska danspalatset Nalen, där vi spelade odansbar dansmusik. Det fick vi höra många gånger. Och då hade vi ett tag en liten flicka som satt på estraden mycket sedesamt på en stol och inväntade då order från gubbarna när hon skulle få komma fram och sjunga lite. Hon är också inblandad i den här. Hon kommer här, Monica Zetterlund. Tack så mycket. Ja, det var som sagt ett tag sedan. Men han har blivit min springpojke nu som synes. Han tog mina glasögon. Nå, vad jag tänkte i alla fall sjunga. Eftersom det är nästan exakt 2 år sedan Olof Palme och jag. Eller jag hade äran att arbeta tillsammans med honom. Så kom jag ju i alla fall underfund med att han tyckte väldigt mycket om Hasse och Tages, alltså Hans Alfredssons och Tage Danielssons texter. Därför har jag valt att sjunga en sådan. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just the sigh. These fundamental things apply as time goes by. Och Ingrid Bergman log rart och Humphrey Bogart i vit tropik kavaj. I baren drog en pianist as time goes by. Hjältar som alltid kom från USA, tyskar som aldrig gjorde något bra, negrer som bara stod och sa goddag. Så enkelt allting var. Sheriffen var så snygga och ryssar var så stygga mot stackars FBI. Det var svårt, det blir ju mer man lär sig as John Wayne var allas vän, en riktig man bland män, med mycket kortklippt hår. Och Rödskinn var som dumma får, men tiden en gul. En elak liten fuling, på honom sköt de prick. Bob Hope var alltid väldigt kvick, men tiden gick. De ut i fält
och som en tomte smilar Roosevelt. Han gjorde aldrig någonting kriminellt. Amerika var snällt. Och Ingrid Bergman log rart och ömt mot Humphrey Bogart. För min inre syn upplever jag på nytt den bångstyriga luggen, tåhävningarna, den trosvissa blicken. Melodi.